sagt i en ny video. Idag tänkte jag visa lite olika Halloween-snacks som man kan göra nu när man firar antingen Halloween eller alla helgon på något vis. Och tanken är att det ska vara någonting som passar, man kan inte säga alla, men de flesta i alla fall. Så jag hoppas att du hittar någonting som du tycker är gott och att du kanske vill göra det nu när du ska fira med dina vänner. Så nu tycker jag vi kör. Det första vi ska göra är att blanda en helt vanlig chokladpudding. Och det gör man ju enligt anvisningarna på förpackningen. I detta fallet använder jag lite mjölk. Och den påsen som då har hängt med i själva chokladpuddingsförpackningen. Jag häller in i en bunke och blandar ihop det. Tills det blir liksom en slät, lite fluffig smet sådär kan man säga. Så jag använder en helt vanlig visp bara för att få runt pulvret. Efter ett tag så blir det bra och när det känns lite som det här fluffiga då. Då häller jag upp det i lika stora former. Och det är inte bajs alltså. Jag tar Oreos och krossar det så att det ska se ut som jord. Och det låter kanske lite konstigt. Men det ska bli lite smulor i alla fall så vi kan lägga dem här på toppen. Och sen ska vi göra själva gravstenarna. Och då tar jag alltså någon typ av kex eller kex eller vad man nu säger. Och skriver då rest in peace på dem. För att de ska vara själva gravstenen som typ visar att det är en gravplats. Och i detta fallet så råkade jag få cheddarkex. Det var inte riktigt meningen. Man ska nog ha någonting salt istället. För det blir lite konstigt. Men hur som helst. Jag tar den här i alla fall och sätter ner i chokladpuddingen. Och då Oreo-krosset. Och då blev det en väldigt söt liten gravsten. Som är väldigt god kan jag säga. Förutom då det här cheddaraktiga på kexet. Det var inte så gott. Men resten är jättegott. Och nästa grej vi ska göra är en vegansk maräng. Och det här är då inte ägg alltså, för då är det inte vegans längre, utan istället använder man kikärtor, eller själva spadet från kikärtorna. Och det blandar jag med lite ättika och sen vispar jag det rätt så länge tills det blir väldigt hårt. Och det ska då bli så hårt så att man kan hålla den här skålen över huvudet utan att rinna ut. Då vet man att man har, att man har lagom hårdhet på själva fluffet. Då kan jag hälla i lite socker. Och det gör jag lite med jämna mellanrum så att det verkligen blandar sig med smeten. Och sen så försöker jag spritsa ut det på en liten plåt. Och det var väldigt svårt kan jag säga, för jag hade en dålig sån här spritsgrej. Så jag valde till slut att bara plutta ut det med en sked. Sen åker de in i ugnen på den tiden som jag har skrivit här. Och efter ett tag så är de färdiga. Och då väljer jag att sätta små ögon och små munnar på dem så att de ska se ut som spöken. För att de ska vara söta. Och den här själva gelén som jag har, det var så att det också skulle vara veganskt. Men man kan självklart ha till exempel choklad eller något sånt där. Det finns ju vegansk choklad också alltså. Men jag hittade inte det, så jag fick ta detta. Så tyvärr så blir de blåa. Och de blir lite ledsna då. Nej, men de är jättesöta. Och de är väldigt goda också. Nästa grej vi ska göra är en typ av minipizza och då använder jag mig av ett färdigt pizzakit för att det är det lättaste. Så jag tar bara en liten bit av den här degen och lägger på ett bakplåtspapper och sen försöker jag få själva formen till att bli lite rund så att den ska se ut som en minipizza. Och jag lägger på den tillhörande tomatsåsen eller geggan så att den verkligen ser ut som en söt pizza. Efter det så blir det lite ost såklart och sen kommer då själva halloweeniga grejen. Nu ska vi göra en spindel. Så jag lägger på en svart oliv och sen så tar jag en annan svart oliv och delar den så att det ser ut som ben. Och sen lägger jag det. Och en spindel har ju 8 ben. Så här ser de ut. Det är ju inte den vackraste spindeln kan man säga. Och jag tycker inte om svarta oliver heller så det var inte så gott. Men man kan ju göra de här pizzorna utan oliver. Som ni ser att jag har gjort också. Och de blev väldigt goda, det kan jag säga. Nästa grej vi ska göra baseras på äpple. Och här vill jag göra 2 olika varianter så att även de vännerna jag har som är allergiska mot nötter ska kunna äta det. Så i den ena så kommer jag att ha röd sylt och den andra jordnötssmör. Och då tar jag mitt äpple och skär en liten sida kan man säga. Och sen delar jag sidan på mitten och skär ut ett litet spår där i mitten. Och i det här spåret ska jag då kleta i antingen då sylt eller jordnötssmör. Och det här ska alltså se ut som en mun. Men vi hade många andra diskussioner om vad det kanske var egentligen. Men det behöver vi inte ta nu. Sen stoppar jag i de här marshmallowsarna så det ser ut som tänder. Och sen så hänger det ut lite blod där från sidan. Väldigt läskigt. Så här blev mitt Halloween-bord. När vi då hade vår fest. Och sen har jag också gjort lite clementiner som ser ut som på minipumpor. Det var jättemysigt. Och väldigt uppskattat.
Så. Och det var faktiskt allt för denna video. Jag hoppas att du gillade den. Om du gjorde det så får du hämta ner en thumbs up eller skriva någonting fint här nedanför. Och om inte annat så ses vi snart igen. Och då kan jag säga, då blir det en hel video full av valpar. Vi ses då. Puss!